En man har blivit påkörd av en bil i Limhamn i Malmö. Mannen blev påkörd i eller nära korsningen mellan Bågängsvägen och Gamlegårdsvägen i stadsdelen Limhamn strax innan klockan 6 på söndagseftermiddagen. Den skadade är under söndagskvällen förd till sjukhus med ambulans och Johan Westergren på polisens pressjour på Region Skåne säger att mannen har livshotande skador. Bilföraren som körde på mannen har talat med polisen. Det är inte klart om det finns någon brottsmisstanke.